I denne videoen kommer jeg å kjøpe alt som mine tommer peker på innen Adult Me. Åh nei! Jeg kommer ikke ha noen penger kvar efter det her. Så det vore ju rackars bananer bra ifall vi kunde komma upp till 2000 tummar upp på den här videon. Så kanske jag mår lite bättre. Och så kommer vi eventuellt göra en liknande video i framtiden. Men nu kör vi igång med videon. Kolla så vackert hus det här är. Alltså det är någonting jag gillar med den här uppdateringen. Att det är så rackars vackert. Men jag ska ju träffa Minitome här någonstans. Han sa att han skulle vara inne Adopt Me på den här servern. Så vi får se vart han är. Wow! Okej, tjena. Där var du ja. Tjena Minitome, läget med dig? Är det bra eller? Du säger det. Varför ser du så där om dig? Luktar du illa? Det är inte särskilt bra. Så som jag sa Minitome, du och jag ska göra en liten challenge idag. Där du ska få allt som du pekar på inne i Adopt Me. Så du kan faktiskt köra igång. Massa djur vill han ha. Okej, det här känns inte så bra egentligen. Jag vet inte riktigt om jag har gjort rätt sak nu. Men vi får stå för vårt kast så att säga. Så det är bara att köra igång Minitome. Vart? Okej, kom säger han. Vi följer efter honom. Okej, vart ska han nu mina vänner? Skriv i kommentarsfältet ifall du redan nu vet vart han ska och vad han vill ha för någonting. Wow, just det mina vänner. Det här är alltså det nya ish. Ganska nytt i alla fall. Läskig. Ja, jag håller med dig. Det här är faktiskt väldigt, väldigt läskigt. Ingen huvud! Jag vill ha en fladdermus, säger han. What? Vänta, alltså nu har fladdermus. Rackars bananer. Okej, vänta en sak här nu. Vi tar och köper lite candy. Vi ska se. Vi behöver alltså köpa ganska mycket candy. Vi gör så här. Vi köper till 3000 candy. Så har vi lite extra också. Vi ska se här. För det är inte säkert att vi får en fladdermus direkt tror jag. Vi ska se nu. Vi köper en fladdermus. Boom eller bang. Vi ska se här. Vi ger den till Minitome. Vi giftar den till honom. Woo! Titta, nu har han en på. Okej, vi ska se den. Öppna upp den där nu, eller jag tror man ska öppna upp den i alla fall. Jag är inte riktigt säker, vad händer där? Vänta, vad hände? Wow! Rackars bananer! Han fick alltså sin alldeles egna fladdermus. Kolla in den här mina vänner, den är helt galen. Okej, varsågod Minitome. Den där förtjänar du verkligen. Rackars bananer, vad roligt. Vänta en sekund här nu vill Minitome ha en T-Rex. Jag vågar inte ens kolla. Den kostar 10 000! Det kostar 10 000! What? Vänta nu, det här kommer inte jag ha råd med. Åh nej. 10 000 candy kostar den alltså. Vi har just nu Vänta nu. Vi har 2520 candy. Det betyder att vi behöver ungefär. halvtusen till. Och som ni ser här så kan man alltså köpa till en sån. Men jag har faktiskt lovat att det här kommer att svida min plånbok. Men jag har lovat Minitome att göra det här. Så jag köper alltså till 7500 candy. Och vi ska nu ha 10 020 kronor. Och vänta nu, vad säger du för någonting? Säger du bara elaka saker till mig? Missa inte Tomes brännande julmerch. Perfekt att önska sig julklapp. Eller ge bort till någon annan. Tomes julmerch finns att hitta på pandai.se. Och där har vi alltså köpt våran T-Rex. Jag vill nu ge den till Minitome. Okej. Om du följer med mig här nu Minitome så kommer du få se. Alltså jag är lite sugen. Borde jag egentligen behålla den här T-Rexen för mig själv? Alltså kolla in hur cool är den inte. Alltså den bara lyser. Det är ett skelett. Så rackars coolt. Men jag lovar dig Minitome du skulle få den. Så vi gör så här. Vi tradar med min. Hej, stå still! Annars kommer jag inte kunna trada med dig. Sådär. Trade, boomly bang, okej. Vi ska se här om man accepterar det. Vi ska se här, vi ska försöka jag vet vad vi ska göra. Vi ska försöka skamma min domme. Vi ska se här, jag ska få en fågel ska jag få. Vi ska se här om man går på det här var så roligt. Minitome förväntar sig alltså att få en riktigt epic rare legendary allt möjligt T-Rex. Nej, säger han. Titta, han fick en kanariefågel istället. Kom igen med här lilla T-Rexen. Okej, jag måste faktiskt ändå säga. Den här T-Rexen var så rackars cool. Jag tror vi gör så här. Jag ska ändå vara schysst mot dig, Minitome. Förlåt. Jag lovar dig. Nu vill jag ha en sån där kärra istället. Vill ha en sån där kärra bara för att jag råkade pranka dig lite grann. Sorry, jag ska trada dig faktiskt. Du ska få den här T-Rexen. Boomly bang och nu tar vi tradar. Men Minitome, det är faktiskt så här. Den här gången vill faktiskt jag ha någonting tillbaks. Så du får faktiskt ge någonting till mig i utbyte. Minitome har inga fler pets. Jag tror att Minitome inte brukar spela Adopt Me så mycket. Så det enda petten Minitome hade, det var den här fågeln som jag gav till Minitome. Okej då, vi gör väl ett byte där. Mina vänner, skriv ner i kommentarsfältet. Var det där ett bra eller dåligt byte för min sida? Det känns som att jag nedgraderar mig ganska mycket. Okej!
här. Minitome har alltså fått sitt riktigt schyssta T-Rex här också. Vänta, vart tog du vägen? Alltså jag tycker vi gör så här nu. Vi tar med den ut nu, Minitome, så får vi se. Jag tycker att vi måste ut och glassa lite grann med den. Så cool. Jag håller med. Håller med till 100%. Vi springer ut härifrån nu. Kolla på oss, mina vänner. Det är helt fantastiskt. Och det sjuka är, om jag tar och hoppar på min Frost Dragon, boom, så kan ni faktiskt se att vi matchar ganska bra. Jag och Minitome, han har sitt skelett T-Rex. Och jag och min Frost Dragon. Rackars banan, vad coolt. Riktigt rackars coolt om du frågar mig. Tack så jättemycket för att du kollar på min kanal. Vi släpper en ny video varje dag klockan 15:00. Och om du ännu inte gjort det, så tycker jag att du ska trycka på prenumerationsknappen. För då får du chans att kunna bli dagens kommentar. Och dagens kommentar är... Så se till att bli en del av Panda-gänget och se mina videos varje dag klockan 15:00. Okej, jag vill ha kärran, säger han. Vänta nu. Vilken kärra då? Oh, jag vet exakt vilken kärra han menar. Han menar ju den där kärran som stod här inne. Okej, nu ska vi se. Vad kostar det? Det kostar alltså 3000, mina vänner. Det kostar alltså 3000 candy. Vi ska se här nu. Jag måste faktiskt köpa till det där. Det kostar 300 Robux till. Okej, det här svider verkligen i min plånbok. Men vi måste lyda order. Vi måste stå för vad vi har sagt. Woo! Okej. Vi ställer oss mitt på bron här, tycker jag. Vi hoppar av vår lilla Frost Dragon. Okej, kolla in här, mina vänner. Nu tar vi och ger den här legendary bilen till Minitome. Vi ska se här nu. Och där har Minitome fått sin sista pryl. Vi ska se här nu. Kan Minitome köra? Rackar från Anna, kolla på den! Det här är det sjukaste jag sett! Wow, vad gör du? Jag körde på den. Du är helt galen. Vänta, kan jag hoppa in i den här? Vad är det som händer? Okej, vi ska se. Boom. Okej. Nej, Minitome. Vad gör du för någonting? What? Varför ligger vi det här på botten? Jag fattar ingenting. Hallå? Kan du hoppa på den här igen? Vänta, vad gör jag för någonting? Varför håller jag hans T-Rex för? Jag fattar ingenting just nu. Okej. Vi ska se här nu. Vem är det som kör den här kärran? Jag tror det är Minitome, mina vänner. Rackars bananer. Det är det skummaste jag någonsin sett. Wow. Okej. Vänta nu. Minitome, har du verkligen körkort? Det känns inte riktigt som det, om jag ska vara helt ärlig. Nej, säger han. Det är klart att han inte har körkort. Det är jätteliten. Okej, det här är livsfarligt. Jag vill tacka så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte bort att ni är bäst. Gör så här nu. Klicka på den här videon ifall du vill se en annan riktigt cool video. Och tryck här om du vill se en ännu coolare video. Rackars på honom. Ha det bra nu, så ses nästa gång. Hej då!